Orion of Skogs och åkermark mäts ofta i hektar. En hektar är arean av ett kvadratiskt område med sidan 100 kvadratmeter. 100 meter, förlåt. Hur många kvadratmeter är en hektar? Och de pratar om kvadratisk. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Så. Vi låtsas att det här är 100 meter. Så arean på den är 100 meter multiplicerar med 100 meter. Då har vi 10 000 kvadratmeter. Så det här är en hektar också. Ser den. En liter. En hektar är arean av ett kvadratiskt område med sidan 100 meter. Så 10 000 kvadratmeter är lika med en hektar. H-A. Sådär. Mm. Där är A nu då. Här är A. B. Hoppas att ni blir inte störd. De spelar för mycket där ute. Hektar är ett skogsområde som 1,5 kilometer långt och 300 meter brett. Så har vi, om jag kan kanske göra en rektangel här. 1 kilometer och 1,5. Jag är inte 1 kilometer. 1,5 ska det vara. Kilometer och 350 meter. Och det vet vi redan att för att mäta i hektar måste vi omvandla allting i kilometer, i meter. Så har vi 1 kilometer är 1000 meter. Så har vi 1500 meter. Så arean i den här nu är 1500. Arean är basen gånger höjden. 1500 meter multiplicerar 350 meter. Så får vi 1500 multiplicerar 350. Så får vi 525 000 kvadratmeter. Om vi omvandlar den till hektar så vet vi att 10 000 kvadratmeter är en hektar. Vad blir det? 52,4. 1, 2, 3, 4. 52,5 hektar.